Har du någon gång varit inne i en orgel? Orgeln är ett väldigt stort instrument som man faktiskt kan gå in i. Jag tänkte berätta lite om hur orgeln här i Ytterby kyrka fungerar. En orgel är ju ett blåsinstrument. Varenda ton som kommer från orgeln kommer från en orgelpipa. Och en orgelpipa fungerar på samma sätt som en blockflöjt. Jag tar med mig en blockflöjt bara för att visa. Om jag blåser i blockflöjten så får jag en ton. Om man tänker sig att man reser upp en blockflöjt så här, så kan du se de här piporna ovanför här. Att de är på samma sätt. Det är ett hål där och sen är det pipan upp. Det man ser är bara en liten del av alla piporna. Hela orgelhuset är fullt av pipor. Jag har räknat ut att det är nästan 2000 pipor i den här orgeln. Orgelpiporna är av olika material. Väldigt många är metallpipor. Men så finns det också träpipor. Och det är pipkroppens längd som avgör tonhöjden. De djupa bastonerna kommer från långa pipor som är flera meter långa i denna orgel. De ljusa tonerna högt upp i diskanten kommer från korta pipor. Om jag blåser i den här lilla korta pipan, här är en väldigt kort bit här, blir det ett ljust ljud.